frågestund. Partiledare eller gruppledare från oppositionen har rätt till ett inlägg på längst 2 minuter och möjligheten till ytterligare ett inlägg på längst 1 minut. Även statsministern har då rätt till 2 inlägg på längst 2 minuter respektive 1 minut. Om oppositionsparti företräds av annan än partiledare eller gruppledare har han eller hon rätt till ett inlägg på längst 1 minut och möjlighet till ytterligare ett inlägg på längst 1/2 minut. Även statsministern har då rätt till 2 inlägg på längst 1 respektive 1/2 minut. Prioriterade talare från regeringspartier samt övriga talare har rätt till ett inlägg på längst 1 minut som följs av ett inlägg av statsministern på längst 1 minut. Frågor från partiföreträdare och prioriterade talare, det vill säga de 8 första frågeställarna, de tas från talarstolarna framför podiet. Övriga ledamöter ställer sina frågor från bänken de sitter i kammaren. Därför måste alla övriga frågeställare logga in med sina kort i bänken för att kunna få ordet. Och kontrollera att era kort fungerar innan vi startar. Annars får ni komma fram och få ett nytt kort. Statsministerns svar tas från talarstolarna framför podiet. När frågeställaren får ordet meddelar jag även vem som blir nästa frågeställare. Och den ledamoten gör sig då redo. Idag är det 24 ledamöter anmälda och alla kommer dessvärre inte att få hinna ställa sin fråga. Som vanligt så ska en fråga till statsministern vara övergripande av allmänpolitiskt inslag. Och med det så vill jag hälsa statsminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, välkommen på den första frågestunden som statsminister. Och då på listan så börjar vi med frågeställningarna från Ulf Kristersson, Moderaterna, och Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, låt mig först gratulera Magdalena Andersson till nya viktiga uppdraget. Och välkommen i partiledarkretsen. Sverige är ju mitt i en ny, stor, allvarlig elkris. Bristen på el är dyr för alla svenska hushåll och den är skadlig för alla svenska företag. Den hotar klimatomställningen, den hotar på sikt den svenska välfärden. På den socialdemokratiska kongressen så stängde Magdalena Andersson dörren för all ny kärnkraft. Det var synd. För Sverige kommer behöva dubbelt så mycket el fram till 2045 som vi använder idag. Den elen ska vara ren, den ska vara stabil och den ska vara billig. 4 partier i Sverige är nu eniga om att lösningen på Sveriges problem inte ligger i att avveckla den svenska kärnkraften utan vill utveckla den. Samma 4 partier inser att ett maktskifte är nödvändigt för en ny energipolitik. Men det är inte för sent för Socialdemokraterna att ansluta sig. Kanske inte till maktskifte, men i vart fall till en ny syn på kärnkraften. Därför undrar jag, är Magdalena Andersson nu beredd i dessa tider av elkris att tänka om gällande kärnkraften? Tack så mycket, statsminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, varsågod. Fru talman, jag vill börja med att tacka Ulf Kristersson för välkomnandet in i partiledarkretsen och i den nya rollen. Och det är ju många svenska hushåll som just nu oroar sig för hur nästa elräkning ska se ut. Och det har jag stor förståelse för. Det är ju med elpriserna och elräkningen precis som med om man har bolån. Man kan ha bundna räntor och man kan ha rörliga räntor och så kan det vara med elpriset också. Så har man ett fast elpris, ja, då kommer man på kort sikt inte att påverkas i någon större utsträckning av att elpriserna är höga just nu. Har man däremot ett rörligt elpris, ja, då får man en högre elräkning nästa gång den kommer. Och nu är det dessutom så att den elräkning kan komma i samband med jul. Och det är klart att det är någonting som oroar många personer. Det som behöver göras för att se till att vi får
ner elpriserna. Det är naturligtvis det första, så är det viktigt att vi kan öka överföringen, kapaciteten i våra elnät. Där har regeringen arbetat för att det ska öka investeringarna. Vi ser större investeringar där just nu. Vi har också snabbat på de processerna. Det handlar också om att vi behöver bygga ut det som går snabbt att bygga ut. Och där finns ju stora förfrågningar om att få bygga ut mer vindkraft i Sverige. Och det kan gå snabbt och det skapar också låga elpriser. Sen påverkas vi också av att det är höga gaspriser i Europa på den gasen som används mycket i Europa, och det påverkar ju också Sverige. Men det är ju fritt fram att bygga kärnkraft i Sverige. Det är fullt möjligt. Men det verkar inte vara som några privata aktörer tycker att det är lönsamt, och därför inga som gör det. Så ska det bygga kärnkraft, ja, då måste ju i så fall skattebetalarna gå in och tillskjuta medel för detta. Det kan jag konstatera att Moderaterna inte har gjort i sin budget eller den reservation som gick igenom. Så är frågan, varför inte då, om det nu är kärnkraft som är lösningen? Tack så mycket. Ulf Kristersson, Moderaterna, varsågod. Fru talman, jag noterar att statsministern anför flera olika skäl till de mycket höga elpriserna, men nämner överhuvudtaget inte det faktum att under den regeringstid som statsministern varit med om så har 4 kärnkraftverk lagt ner i södra Sverige. Det finns ingen annan bedömare som inte betraktar detta som en viktig anledning också. Det som tycker jag att det är lite magstarkt att i första hand säga att svaret på elkrisen för svenska konsumenter är ni borde ha bundit elpriset. En regering har lite större ansvar för energipolitiken än så. Det här med marknaden. Regeringen återkommer väldigt ofta till marknadskrafterna i just den här frågan, sällan i andra frågor. Det tycker jag är lite intressant. Jag tycker det är uppenbart att marknaden visst ser möjligheter. Läs till exempel häromdagen Fortum. Snabb utbyggnad av ny kärnkraft är fullt möjlig, skrev de för bara ett par dagar sedan, och visar att det är politiska hinder som ligger i vägen. Min fråga var, är statsministern beredd att ändra sig om ny kärnkraft? Tack så mycket. Statsministern, varsågod. Fru talman, när man inte har bra svar då försöker man ofta lägga fel ord i munnen på den andra. Det jag har sagt är att förklara för svenska hushåll att en del har bundna elavtal, andra har det inte. Och har man bundet elavtal, då behöver man inte vara lika orolig som om man har ett rörligt, där ju elräkningen riskerar att bli högre. Det var för att dämpa oron hos de som har bundna avtal som jag beskrev situationen. Där min bild när jag pratar med människor att man inte alltid riktigt har det helt klart för sig. Med det sagt så är det naturligtvis fritt fram för Fortum att bygga nya kärnkraftverk. Det jag säger är att vi ser ingen som har gjort det ännu. Och om nu Ulf Kristersson menar att detta är viktigt, då bör man i så fall avsätta pengar för det i sin budget. Men det har man inte gjort. Och det är ett slitet uttryck, men så länge Ulf Kristersson inte avsätter skattebetalarnas pengar för detta i sin budget, så är hans prat om kärnkraft inga annat än tomma tunnor som skramlar mycket. Tack så mycket. Och då var det replikskiftet avslutat, och nästa frågeställare är Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraterna, och Annie Lööf, Centerpartiet, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Sverige befinner sig i en energikris där elpriserna rusat till orimliga nivåer, något som påverkar såväl företagens konkurrenskraft som hushållens privatekonomier. Och orsakerna till detta är ju flera. Det är delvis att vi är mer beroende av vår omvärld, där vi har höga priser på naturgas. Vi har bristande överföringskapacitet, men framförallt orsakat utav att kärnkraft har lagts ned i södra Sverige. Och det är ju kopplat till den illa skött energipolitik under lång tid. Samtidigt så drar nu staten in miljarder på mervärdesskatten på elen, kapacitetsavgifter. Medan många barnfamiljer nu riskerar att istället få ta sina julklappspengar för att spara till elräkningen som kommer i januari. Och det finns mycket man kan göra på sikt gällande överföringskapacitet, mer elproduktion och så vidare. Men min fråga till statsministern är om regeringen avser att göra något i det korta perspektivet för att lindra konsekvenserna för de hushåll som nu påverkas. Tack. Tack så mycket, statsminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, regeringen följer naturligtvis den utvecklingen väldigt noggrant och ser det bekymmer som svenska hushåll kan ha med de kommande elräkningarna. Nu är det bara några veckor sedan Sverigedemokraterna, Kristdemokraterna och Moderaternas budgetreservation skrevs och gick igenom här i riksdagen. Och då är frågan, hur kommer det sig
att det inte fanns några sådana här förslag i den reservationen. Den är ju skriven långt senare än den budgetproposition som jag presenterade här på riksdagens bord. Tack så mycket, Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och Sverigedemokraterna har återkommande lyft det behovet som ändå finns att kompensera företag och hushåll för de höga energipriser som råder som är kopplat till den energipolitik som regeringen har fört under lång tid. Och där är det beklagligt att man i sådana fall från regeringens sida inte är beredd att vidta några åtgärder för att lindra konsekvenserna. Det kommer ta tid att bygga ut ny överföringskapacitet. Det kommer ta ny tid att bygga nya elledningar och det också beklagligt att vi gör oss mer beroende av fossil kraftproduktion när man konsekvent väljer bort kärnkraften från regeringen och Socialdemokraternas sida. Tack. Tack så mycket. Statsministern, varsågod. Fru talman, jag här ber alltså Sverigedemokraterna, regeringen, den socialdemokratiska regeringen, att städa upp efter deras misstag. Då, som det låter som att man tycker att man begick ett stort misstag i den budgetreservation som skrevs ihop för bara några veckor sedan. Och vill nu att jag ska städa upp efter det som ni orsakade. Jag kan tacka Mattias Bäckström Johansson för hans höga tilltro till regeringens kapacitet att städa upp sina egna misstag. Tack så mycket. Och då var det replikskiftet avslutat. Och nästa startas av Annie Lööf, Centerpartiet. Varsågod. Fru talman. Våra lantbruk och gröna näringar utgör en central del av svensk ekonomi. Vårt gröna näringsliv omsätter över 80 miljarder om året och tar våra gles- och landsbygder framåt, ja hela vårt land framåt. Det ger jobb, det ger företagande, det ger utveckling, stolthet och framtidstro. Men just nu så svajar marken under deras fötter. LRFs gröna näringslivsindex som mäter konjunkturen hos de gröna näringarna, skogen och livsmedelsindustrin och dess underleverantörer visar på en historisk nedgång för alla branscher förutom skogen. Framförallt så handlar det om skenande råvarukostnader, vilket äter upp marginalerna, om historiskt höga priser på foder, på gödsel, om energikostnader, inte minst för diesel som har skenat. Och dessutom så vilar ju fortfarande ett högt kostnads- och skattetryck på lantbrukarnas axlar. Och det som egentligen är en framtidsbransch går ju nu på knäna och tvingas skjuta upp investeringar, se tillväxten minska och halka efter sitt viktiga arbete med den gröna omställningen. Och det här är ju en akut situation som har kommit bara de senaste månaderna och som kräver akuta åtgärder. Och vi har ju inte råd, vare sig mänskligt eller ekonomiskt som land, att låta det här pågå. Och trots situationen har svaren och åtgärderna från regeringen under hösten lyst med sin frånvaro. Jag skulle därför vilja fråga den nyvalda statsministern. Hur tänker regeringen agera för att säkra lantbrukens konkurrenskraft, för att värna vår livsmedelsproduktion som är i världsklass? Hur ser den konkreta planen ut det kommande halvåret för att parera det kostnadsok som just nu hotar vårt gröna näringsliv och slår sönder framtidstron både hos bönder men också hos många som bor i gles- och landsbygd? Tack så mycket. Statsminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, uppskattar Centerpartiets och Annie Lööfs engagemang för det svenska jordbruket. Här är precis som Annie Lööf säger, det är ju en fantastisk näring och en stor tillgång som vi har i landet. Och också en näring som skapar arbetstillfällen runt om i hela vårt avlånga land. Och den producerar matvaror av hög kvalitet och med ett gott djurskydd, någonting som vi verkligen har all anledning att vara stolta över i Sverige. Självklart är det så att jordbruket också påverkas när vi har höga priser både på olika delar av de insatsvaror som man behöver i jordbruket. Och där är ju ofta inom jordbruket heller inte alltid finns alternativ. Så är det naturligtvis så att det är någonting som påverkar det svenska jordbruket. Det vi gör i den budget som vi har föreslagit är ju att vi de kommande åren tillskjuter mycket stora resurser till det svenska jordbruket och till landsbygden.
landsbygdsutveckling. Utöver det så har vi också en mycket stor och omfattande kommer att ha en stor och omfattande satsning på infrastruktur som kommer att planläggas under nästa år. Vi har också särskilda satsningar på service ska finnas runt om i hela landet och möjligheten att kunna handla mat också tanka runt om i hela landet. Men därutöver så följer naturligtvis regeringen noggrant den här utvecklingen för att säkerställa att vi ska kunna ha det konkurrenskraftiga jordbruk som vi har och som vi alla är så stolta över. Tack så mycket. Annie Lööf, Centerpartiet. Varsågod. Tack för talman och tack statsministern för svaret. Och det är ju sant att det finns väldigt många satsningar för att stärka landsbygden men också jordbruket i den budget som regeringen la fram. Men vad jag har fokus på nu det är kommande år, kommande halvår och för den kostnadschock som har kommit sedan i somras egentligen där kostnaderna kraftigt har ökat med flera hundra procent på till exempel gödsel och också foder har gjort att väldigt många bönder dignar under det kostnadstrycket. Och det har ju gjort att vi under våren kan stå för en potentiell livsmedelskris och det hotar ju både jobben, företagen och den gröna omställningen. Och jag tror att vi behöver agera här och nu och agera väldigt smart och ansvaret för att rädda en så pass avgörande del av svensk ekonomi ligger ju på regeringen. Och därför vill jag fråga igen vad regeringens plan är för att lyfta det kostnadsok som nu riskerar att slå undan benen på väldigt många företagare, väldigt många bönder bara de kommande månaderna för gödsel och foder behöver köpas in och nu är priset rekordhögt. Tack så mycket. Statsministern, varsågod. Fru talman, det är naturligtvis så att vi från regeringens sida följer den här utvecklingen väldigt, väldigt noggrant. Och vi är också angelägna om att det ska vara möjligt att bedriva jordbruk i Sverige. Och det är också därför som vi har gjort stora satsningar under de senaste åren, men också under de kommande åren för att säkerställa att vi ska fortsatt ha ett högkvalitativt jordbruk som levererar de mycket fina produkter som de levererar runt om i hela vårt land. Så utöver de satsningar som regeringen redan har gjort tidigare år också hade i budgeten så följer vi naturligtvis utvecklingen väldigt noga. Tack så mycket. Då var det replikskiftet avslutat och nästa replikskifte startas av Nooshi Dadgostar. Vänsterpartiet, varsågod. Och jag måste be Ebba Busch, Kristdemokraterna, att göra sig beredd. Ja, fru talman. Regeringen höll ju i veckan en presskonferens om att återigen införa den här ersättningen för karensdagen, vilket naturligtvis var väldigt bra. Första dagen som man är sjuk i Sverige får man inte betalt överhuvudtaget. Och Sverige är ju ensamma i hela Norden om att ha ett sånt sjukförsäkringssystem. Vi betalar alltså alla in till sjukförsäkringen, men det är en ganska dålig försäkring. Första dagen får man inte betalt överhuvudtaget. Och många svenskar har ju inte råd att stanna hemma när de blir sjuka. Vi vet att väldigt många går till jobbet trots att de är sjuka för att de har inte skyddet att kunna stanna hemma. Och det är en slags smittspridningsmekanism som vi i Sverige har som gör att vi har en väldigt hög sjukfrånvaro. Och det vet vi från forskningen leder till på sikt också att många människor blir långtidssjuka när de många gånger har gått till jobbet fast de inte borde ha gjort det. Det är så också att vi såg, Försäkringskassan tog ju fram en rapport kring vilka som tidigare ansökte just om den här ersättningen. Och då är det ju väldigt många som måste vara på jobbet som har sökt om den här ersättningen. Många som kan vara hemma gör det inte, så de drabbas egentligen inte av karensdagen. Så jag undrar egentligen vad som hindrar regeringen från att helt ta bort denna karensdag. Den drabbar nästan bara i första hand alla de människor som måste vara på jobbet, sjukvårdspersonal, lärare, industriarbetare, medan de som inte då behöver vara på plats, de kan vara lite sjuka och jobba hemifrån, vilket gör att det blir en orättvisa. Alla betalar ju in lika mycket till sjukförsäkringen. Vad hindrar regeringen från att ta bort denna karensdag som vi är ensamma i Norden med att ha? Är det inte dumt att vi har en smittspridningsmekanism rakt in i sjukförsäkringen som förvärrar pandemiläget? Tack så mycket. Statsminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, varsågod.
Fru talman, ja, just anledningen till att vi tar nu återinför det här karensbidraget istället och tar bort karensdagen på det sättet som den normalt sett fungerar i Sverige är ju just för att vi ska hindra smittspridningen nu under pandemin. Och nu när vi ser en måttlig men ändå viss ökad smittspridning i Sverige så bedömer vi att det är lämpligt att återinföra det så att fler har möjlighet att vara hemma när de blir sjuka. Här tycker jag den här diskussionen också är viktig att påpeka att många som är timanställda de har ju problem med att överhuvudtaget omfattas av sjukförsäkringen även med de systemen som vi har. Och det är mer en uppmaning till Sveriges arbetsgivare att se till att anställa människor på sådana kontrakt att de också har möjlighet att ta del av sjukförsäkringen. Det är viktigt för arbetstagarnas trygghet men också i pandemin ett sätt att minska risken för smittspridning. Med det sagt är frågan vad ska man göra med karensdagen då på längre sikt? Och där är vi öppna för att se över hur den kan fungera i framtiden. Det är korrekt som Nooshi Dadgostar säger att det finns yrkesgrupper där är möjligt att arbeta hemifrån om man har en lättare förkylning. Medan för andra yrkesgrupper så är inte det möjligt. Och då drabbas man av en ökad kostnad och att det finns en orättvisa i det. Och det finns såklart också en risk att personer som har en svag ekonomi och en förkylning väljer att gå till en arbetsplats där man riskerar att smitta till exempel personer som verkligen inte ska bli smittade. Så att mot den bakgrund så är vi öppna över att se över hur karensdagen fungerar för att se hur det långsiktigt ska se ut. Men där kan vi också ha värt att påminna att i budgeten så hade vi där utöver en lång rad övriga förstärkningar av sjukförsäkringen för att människor i Sverige som blir drabbade av sjukdom ska kunna få en ökad ekonomisk trygghet. Tack så mycket. Nooshi Dadgostar, Vänsterpartiet, varsågod. Tack fru talman. Jag är förstås mycket glad över att Vänsterpartiets sjukförsäkringsreformer i budgeten kommer att genomföras nu vid årsskiftet och jag är också glad att regeringen uppfattar att det är bra reformer och att vi ska gå vidare med dem. Men jag vill också tacka för svaret för jag uppfattar att regeringen är nu beredd att gå fram med att avskaffande långsiktigt av karensdagen. Det går inte att uppfatta statsministern på något annat sätt och där är ju Vänsterpartiet beredda att i samarbete med regeringen gå fram med en sån proposition gärna så fort som möjligt. Därför detta handlar ju om en mycket allvarlig situation just nu med en allvarlig sjukdom i corona. Men också förstås andra sjukdomar som äldre får. Det är vinterkräksjukan och influensa som också är mycket allvarliga sjukdomar. Då ska inte människor gå till jobbet förstås när de är sjuka. Och jag vill verkligen inskärpa att det är unikt för Sverige att ha karensdag. Det finns inget annat nordiskt land som har det. Och det är inte så att sjuktalen är väldigt höga i de andra nordiska länderna heller. Så det är fritt fram nu för regeringen att lägga fram en sådan proposition. Tack så mycket. Statsministern, varsågod. Fru talman, jag är också väldigt glad över att regeringens reformer på sjukförsäkringsområdet också har klubbats av riksdagen nu. Men jag uppskattar naturligtvis det faktum att vi har den här diskussionen om karensdagen. Däremot är det min bedömning. Det är viktigt att vi nu gör på det här sättet för att försöka dämpa smittspridningen nu av coronaviruset. Men på långsiktiga förändringar tycker jag det är viktigt att man tar ett rejält tag och gör en ordentlig utredning för att på så sätt se vilka olika effekter man kan få av olika möjligheter. Här finns naturligtvis olika system som man skulle kunna tänka sig och där är det viktigt att man tänker igenom detta i en rimlig balans. Så man kan öka rättvisan samtidigt som man inte riskerar att få en situation där man undergräver förtroendet för sjukförsäkringen på grund av att det finns en risk för överutnyttjande eller ännu värre fusk. Tack så mycket. Och då var det replikskiftet avslutat. Och nästa frågeställare är Ebba Busch, Kristdemokraterna. Och Johan Persson, Liberalerna, gör sig beredd. Varsågod. Fru talman. Innan riksdagen röstade om årets budget så påstod Socialdemokraternas partisekreterare att KDMs budgetalternativ, framförhandlat med Sverigedemokraterna och som vann riksdagens gehör, citat, slår undan benen för vanligt folk. Det är den budgeten som Magdalena Andersson nu inte tycker att det är något problem att regera på. Och det i sig är ju förstås lite förvånande givet hur hennes parti då tidigare uttryckt sig om saken. Men låt oss lägga det åt sidan. Det jag undrar,
Det är istället vilka reformer det är som slår undan benen för vanligt folk. Är det skattesänkningen om 150 kronor i månaden som alla som arbetar får? Är det sänkt skatt och höjda bostadstillägg med upp till 10 000 kronor per år för de sämst ställda pensionärerna? Är det att vi skjuter till 3,4 miljarder mer än regeringen till sjukvården och påbörjar införandet av en nationell vårdförmedling? Är det att vi höjer polislönerna och ger polisen mer resurser och fler verktyg? Är det att vi sänker kostnaderna kraftigt för att anställa långtidsarbetslösa? Eller möjligen att vi sänker drivmedelsskatten så att vanligt folk har bättre råd att ta sig till jobbet? Är det att vi satsar på att ta bort delade turer i äldreomsorgen? Eller avsätter 2 miljarder mer än er för att minska storleken på barngrupperna i förskolan? Vilka av dessa förslag slår undan benen på vanligt folk? Tack. Tack så mycket. Statsminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, varsågod. Fru talman, jag tror att det fanns några reformer som Tobias Baudin särskilt tänkte på. En av de viktiga reformerna är ju det faktum att det råder stor bostadsbrist runt om i hela landet och inte minst i de delar av Sverige där man nu får nya industrier och expanderar och behöver bygga väldigt många bostäder. Så i precis det läget så tar ju den här reservationen med Kristdemokraterna, Sverigedemokraterna och Moderaterna bort investeringsstödet som ju skapar tiotusentals nya möjligheter för människor att kunna få en hyresrätt med en hyra som man också har råd att betala med vanliga löner. Jag är säker på att det är ett av de förslagen han tänkte på. Jag skulle tro att ett annat förslag är att man tar bort de ökade möjligheter som vi ger för inte minst långtidsarbetslösa kvinnor som är födda utanför Europa att kunna ta ett första steg in på arbetsmarknaden i form av extra tjänster som vi vet är en arbetsmarknadspolitisk åtgärd som används just i stor utsträckning av kvinnor, långtidsarbetslösa, utrikesfödda kvinnor. Sen kan man, och det tycker nog jag är vanligt folk. Jag tror också att han kanske tänkte på funkisskatten. I vår regeringens budget så avskaffar vi helt funkisskatten. Det faktum att personer med funktionsnedsättning som gör att man inte kan arbeta betala högre skatt än löntagare. Den skatten finns ju kvar i er budget. Och sen har vi därutöver familjeveckan som har en möjlighet för vanliga familjer där båda föräldrarna jobbar schemalagt. En busschaufför och en undersköterska till exempel som har 5 veckors semester. Att man skulle ha möjlighet att vara ledig när det är utvecklingssamtal på förskolan eller precis när man kommer tillbaka efter semestern på hösten och förskolan har stängt för planeringsdagar. Det är just för att underlätta livsplutslet för sådana familjer som vi vill ha en familjevecka med ersättning. Den har ju ni gjort om till en familjevecka som framförallt personer med redan höga inkomster, 6 veckors semester, sällan jobbar schemalagt. Tack. Att de ska bara få ta del av den. Tack så mycket. Ebba Busch, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag noterar att det blir ganska skralt ändå på Magdalena Anderssons lista. Och framförallt det främsta som lyfts fram, det är ineffektiva åtgärder. Det är sant att vi tog bort familjeveckan. Vi har istället riktat om den, vi har sänkt skatten för alla. Och jämfört med Socialdemokraterna så är det skattesänkningar som inte kickar in vid 22 000 utan redan vid 13 000. Och till skillnad mot då Magdalena Andersson som valde att prioritera skattesänkningarna enbart för dem med de allra högsta inkomsterna och ta bort värnskatten så sänker vi skatten återigen för alla och framförallt med de som har de smalaste och minsta marginalerna. Och jag undrar till sist om det inte är så att anledningen till att Magdalena Andersson har så svårt att ange vad det är som slår mot vanligt folk och som gör att hon kan tänka sig att regera på vår budget är att hon innerst inte kanske vet att det här faktiskt var en hel del bra förändringar för Sveriges bästa och för de som har det tuffast i vårt land. Tack så mycket. Statsministern, varsågod. Fru talman, att avskaffa den orättvisa funkisskatten. Att vi i Sverige 2021 och sen 2022 har en ordning till personer med funktionsnedsättning som inte gör att de inte kan arbeta, betala högre skatt än löntagare. Att ta bort den orättvisa skatteklyftan, det tycker jag Ebba Busch är en ineffektiv åtgärd. Låt det sjunka in. Därutöver familjeveckan.
som skulle möjliggöra för alla de LO-arbetare som har 5 veckors semester, som har jättesvårt att få livspusslet att gå ihop, att man skulle kunna vara ledig när det är planeringsdag på dagis. Ineffektiv åtgärd. Låt det sjunka in. Det säger någonting om vilken politik Moderaterna, Sverigedemokraterna och Kristdemokraterna står för. Tack så mycket. Och då var det replikskiftet avslutat. Och nästa frågeställare är Johan Persson, Liberalerna, och Carolina Skog, Miljöpartiet, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Fred på jorden, det önskar man sig så här i juletid. Det är lite väl förhoppningsfullt om man tittar ut över våran sorgliga värld på många håll. Däremot kan vi hoppas att vi kunde ha fred på energimarknaden i Norden. Det vore ju bra. Och då är min fråga till statsminister Magdalena Andersson, som också välkomnar i svarande rollen här som statsminister. Grattis än en gång. Vi har ju en infekterad konflikt här mellan Sverige och Norge, Finland och Danmark. Den där energin höjs ju, så att säga. Och inte minst är det lite jobbigt med mellan Svenska Kraftnät och Statnät. Men det är ju praktiken mellan Magdalena Andersson och statsministern i Norge. Och vi känner ju till bakgrunden här med nedläggningen av svenska fint fungerande reaktorer och kraftig höjning av skatten på termisk effekt i kärnkraft. Men så att de här förutseendena som har ju skrivits i mängder rapporter från 2015 och framåt om att det skulle bli den här situationen vi nu befinner oss i. Och det här har skett då utan hänsyn till Norge, Finland och Danmark, och de har svarat på olika sätt. Men Finland drar igång sitt kärnkraftverk här i nästa år, då kommer en del av de här problemen lösas. Men tills dess måste vi försöka få fred i Norden. Och då är min fråga, vad tänker statsministern göra för att ta några kontakter? Tänker statsministern åka till Norge för att försöka mäkla lite fred med norrmännen här, så att vi, när vårt undantag från att leverera, för det är, vi har ju marknad, det är ju väldigt bra med el, så det blir ju aldrig el, vi får ju ström fast det är otroligt dyrt. Min kostar nu till exempel 3,50 och jag bor i Örebro, så vi rostar bröd på nätterna i familjen. Men ska vi komma framåt så måste vi se till att de här undantagen kan få fortsätta. Vi måste ingjuta mod i norrmännen och finnarna att vi kommer få fortsätta och ställa om det svenska systemet. När åker statsministern till Norge och mäklar fred i energidebatten? Tack så mycket. Statsminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Herr talman, vi ska inte gå igenom Johan Perssons privatekonomi som på en riksdagsledamots lön behöver rosta bröd på natten. Men det är ju bra att man använder el när det råder mindre brist. Så det finns ju stora poäng med det. Jag kan också lugna Johan Persson med att vi har goda kontakter både med den socialdemokratiska regeringen i Oslo i Norge och med den socialdemokratiskt ledda regeringen i Helsingfors i Finland. Och jag var ju så sent som igår i Finland, har ju också redan träffat den norska statsministern, dock i partisammanhang. Vi kommer naturligtvis också ha kontakt med direkt med Norge kring de här frågorna nu i närtid. Och det är precis som Johan Persson säger, är ju att vi har en gemensam nordisk elmarknad. Men ibland kan det uppstå också tekniska problem på den här nordiska elmarknaden. Och det är vad jag har fått berättat för mig, det som skedde. Men här kommer naturligtvis gemensamt arbeta för att avhjälpa de problemen så att vi kan säkerställa en väl fungerande nordisk elmarknad. Tack så mycket. Johan Persson, Liberalerna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag kan försäkra att vi rostar bröd på morgnarna hemma hos familjen Persson. Men alltså, norrmännen har ju nu visat lite bisterhet och håller igen med sin leverans på samma sätt som vi har fått göra. För man känner ju att vi inte riktigt levererar in i den här gemensamma marknaden. För att vi har ju tagit bort så mycket fungerande energiproduktion i Sverige, vilket är jättekonstigt, milt uttryckt. Och då medan vi nu ställer om och vi tittar, vi har ju långa projekt, jag uppskattar regeringens satsningar på vätgas, för det är ju det som är bra när, om de här snurrorna verkligen snurrar, så är det ju kanon att vi kan lagra det helt enkelt på ett smart sätt. Men det viktiga är nu att vi ser till att Norge inte fortsätter att hålla igen på sin produktion. Då måste vi visa lite respekt för dem och förstå att då kan inte vi hålla på och bromsa så som vi har gjort.
Och då hoppas jag verkligen att det här nästa resa till Oslo för statsministern leder till, inte fred på jorden, men fred på den nordiska elmarknaden. Tack så mycket, statsministern. Varsågod. Fru talman, ja, självklart ska vi ha fred på den nordiska elmarknaden och vi arbetar ju hårt med att lösa de problemen som har funnits både på kort sikt men naturligtvis också på lång sikt, att det är viktigt att det finns en väl fungerande överföringskapacitet mellan våra länder. Det skapar ju en stabilitet i elnäten och där kan det också vara viktigt att påpeka att Sverige är en stor exportör av el. Om jag minns rätt så är det bara en dag i år som vi har varit nettoimportör av el, alla andra dagar på året så har vi varit nettoexportör. Så att här har vi en god elproduktion i Sverige, vilket man ibland kan inte alltid hör i debatten. Tack. Tack så mycket. Och då var det replikskiftet avslutat. Och nästa frågeställare är Carolina Skog, Miljöpartiet. Och Kristoffer Lindberg, Socialdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, flera talare har tagit upp de höga elpriserna och så gör även jag. Det är en fråga som berör många idag. Och Miljöpartiets analys är relativt enkel. Vi behöver öka överföringskapaciteten men också för att möta framtida behov öka produktionen av billig el så fort vi bara kan. Och marknaden, branschen, experter och myndigheter är i stort sett överens om vad som är svaret. Vindkraften. Jag blev väldigt glad av att höra statsministern nämna det i sitt inlägg tidigare. För det är den energikälla som har potential att på kort sikt ge Sveriges gröna industrier den el som de behöver. Och det finns en vilja att investera i vindkraft i Sverige idag. Det ligger stora ansökningar hos ansvariga myndigheter. Men kommer de få ja eller nej? Min fråga till statsministern är om hon avser att lägga fram den utredning, en rättssäker vindkraftsprövning som har ett antal förslag som skulle göra det enklare och tydligare med rättssäkert att få sina vindkraftsprojekt prövade i Sverige. Tack. Statsminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, varsågod. Fru talman, ja, glädjande att Carolina Skog tar upp frågan om vindkraft. Och här finns ju en fantastisk potential att snabbt och säkert kunna bygga ut den svenska elproduktionen. Inte minst i de delar av Sverige där det idag är höga elpriser så är det här ett sätt att verkligen snabbt kunna få ner elpriserna. Och något helt annat än de diskussioner som en del partier för om kärnkraft där det ju inte finns någon marknad för kärnkraft. Det finns ju inte företag som ansöker om att få bygga kärnkraftverk i Sverige och där är ju därför heller inte, det är inte det som är en snabb lösning. Däremot finns ju massa ansökningar om vindkraft och det är de som det finns potential att gå framåt med. Exakt när och hur regeringen kommer att och hur man kommer gå vidare med den här utredningen, det är någonting som för närvarande fortfarande bereds i regeringskansliet och vi kommer naturligtvis lämna besked såklart så snabbt vi är klara med detta. Tack så mycket. Carolina Skog, Miljöpartiet, varsågod. Fru talman, tack för svaret. Vi är helt överens om lösningen. Det finns investerare vill satsa på vindkraft. Men runt om i landet finns det tyvärr moderater med för mycket lokal makt. Moderaterna säger sammanlagt, säger de idag nej till nästan 60 terawattimmar ny elproduktion. Och det finns en prövning som inte är rättssäker och inte är förutsägbar idag. Det här behöver ändras. Det var någonting vi i Miljöpartiet har stor vikt i vår tid i regering och jag hoppas att snart få besked om när de här konkreta förslagen kommer till riksdagens bord. Tack så mycket. Statsministern, varsågod. Fru talman, nej, men det är klart att det är bekymmersamt att vindkraftsproduktionen inte byggs upp ute i tillräckligt snabb takt och att det finns olika hinder på vägen. Så även moderata kommunalråd i de delar av Sverige där det är väldigt höga elpriser. Men säkert kommunalråd av andra färgkulörer också, ska vi säga. Men med det sagt så, som sagt, vi bereder naturligtvis den här frågan och kommer att komma med besked så fort vi är färdiga. Tack så mycket. Och då var det replikskiftet avslutat. Och nästa frågeställare är Kristoffer Lindberg, Socialdemokraterna, och Josefin Malmqvist, Moderaterna, gör sig beredd. Varsågod.
Nu. Så. Tack, fru talman. Och jag ska naturligtvis börja med att gratulera Magdalena Andersson till förtroendet att vara Sveriges statsminister. Det är ett stort ansvar. Varma gratulationer. Statsministern har ju varit väldigt tydlig med vilka frågor det är hon prioriterar för Sverige framöver. Regeringen ska vända på alla stenar för att bryta segregationen och knäcka de kriminella gängen. Man ska ta tillbaka den demokratiska kontrollen över välfärden och Sverige ska vara ledande i omställningen mot ett fossilfritt samhälle. Främst för klimatet men också för att det skapar tillväxt och jobb i hela landet. Och det här är ju ett politiskt program som jag tror att många, även utanför socialdemokratin, kan ställa upp på. Så jag vill fråga statsministern hur regeringen kommer att arbeta för att bryta segregationen, knäcka gängen, ta tillbaka kontrollen över välfärden och leda klimatomställningen. Eller, om man så vill, vilka stenar tänker statsministern börja med att vända på? Tack så mycket. Statsminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, varsågod. Fru talman, ja, vad gäller segregationen och brotten så har jag varit tydlig med att alla statsråd i min regering har fått i uppdrag att se på vad för något inom sitt område kan man göra för att just bryta segregationen och därmed också bekämpa brottsligheten. Här har vi också under den dryga veckan som vi nu har varit i regering också kunnat leverera en del besked. Dels har vi ju kunnat besluta om att polisen ska få nya möjligheter att kunna använda elektronisk bevisföring och öppna mobiltelefoner och datorer som man har i beslag. Vi har också varit tydliga med att vi vill gå fram med en lagstiftning om att man ska behöva ha bindande kontrakt när man tar hit arbetskraftsinvandrare för att minska risken för arbetslivskriminalitet. Så det är bara två av de beslut som vi redan har fattat på det här området. Men vi kommer naturligtvis fortsätta att arbeta med mycket hög takt. Det här är en av de ytterst prioriterade frågorna för att komma till rätta med Sveriges samhällsproblem. Tack så mycket, och då var det replikskiftet avslutat. Och nu övergår vi till att ta frågor från bänken. Och vi startar med Josefin Malmqvist, Moderaterna, och Magnus Persson, Sverigedemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack för det, fru talman. Ja, Sverige har ett stort antal problem. Långtidsarbetslösheten slår nya rekord, dödsskjutningarna slår rekord, elpriset skenar. Ja, det finns gott om problem för den nya regeringen att hugga tag i. Men istället för fokus på lösningar på dessa problem så har statsministerns första tid i sin nya roll präglats av olika skandaler kopplat till sina statsråd. Formellt så äger ju statsministern rätt att utse sina statsråd, men detta beslut ska protokollföras och beredas. Och min fråga till statsministern är därför, vilka uppgifter har statsministern inhämtat och på vilket sätt har statsministern säkerställt sina statsrådskandidaters lämplighet innan förordnandena har skett? Tack så mycket, statsminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Jag kan ju börja med att glädja Josefin Malmqvist med att regeringen har ju redan fattat en lång rad beslut inom de prioriterade områdena. Jag nämnde tidigare ytterligare möjlighet för polisen att använda elektronisk, få ta del av elektronisk information, öppna telefoner. Vi har också kommit skärpningar vad gäller terrorlagstiftningen, det är bättre möjligheter att bekämpa terrorbrott. Därutöver har vi ju kommit med nya rekommendationer vad gäller att begränsa smittspridningen för corona. Också lämnat besked om skärpta krav i arbetskraftsinvandring. Så att regeringen jobbar med full kraft, vilket jag hoppas glädjer Josefin Malmqvist. Inför att statsråd utses så har jag naturligtvis samtal med statsråden om deras bakgrund och vad man har gjort tidigare, vad man har för historia och bakgrund naturligtvis. Flera av de utsedda statsråden är också välkända personligheter som har varit statsråd tidigare och också riksdagsledamöter under en längre tid. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Magnus Persson, Sverigedemokraterna, och Linda Modig, Centerpartiet. Gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. När regeringen initierade EU-toppmötet om den sociala pelaren för Europa i Göteborg så förstod man inte vilka dörrar man öppnade. Viljan var att exportera den svenska modellen till Europa. Men som vi vet så blev resultatet tvärtom. Och nu får man kämpa för att den svenska modellen inte ska bytas ut mot en federalistisk överstatlig modell. Vilket allt tyvärr pekar på kommer att ske, och det är väldigt snabbt. Naivt och godtroget av en regering som påstår sig stå upp för svenska löntagare och den svenska välfärden. Och efter Storbritanniens utträde gav man federalisterna upp ett mål att köra igenom den sociala pelaren där förslaget om minimilönerna ingår. Då Storbritannien tidigare fungerat som en skyddsmakt för de svenska intressena.
Så min fråga till statsministern är, förstod inte regeringen konsekvenserna och risken för den svenska modellen när man hyllade, talade sig varm för samt drev på för införandet av EUs sociala pelare? Tack. Tack så mycket. Statsminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, varsågod. Fru talman, ja, Magnus Persson gör ju inte en korrekt historieskrivning här. Det finns ju delar av Europa som har drivit på för minimilöner på europeisk nivå under lång tid, långt före den sociala pelaren, så det finns ju inget samband mellan de frågorna. Och där har ju Sverige under alla år alltid stått upp för den svenska modellen och den kollektivavtalsbaserade lönebildningsmodellen som vi har och som fungerar ytterst väl. Vi har ju en av de högsta sysselsättningsgraderna i hela Europa. Och det är ju det som regeringen arbetar för i den här processen som just nu pågår vad gäller direktivet kring minimilöner. Och där bedömningen är att det som nu ligger på bordet är en lösning som också säkerställer att vi i Sverige kan fortsätta ha vår mycket framgångsrika arbetsmarknadsmodell. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Linda Modig, Centerpartiet, och Håkan Svenneling, Vänsterpartiet, gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, statsministern slog i sin regeringsförklaring förra veckan fast att gränshinder som håller befolkningen åtskilda i de nordiska länderna är en i vår historia främmande företeelse. Beskedet var att den fria rörligheten mellan de nordiska länderna behöver återupprättas så snart som möjligt. Centerpartiet har under pandemin lyft fram hur tusentals gränspendlare till och från Sverige, Åland, Norge, Danmark och Finland har drabbats så hårt. Där gränserna har stängts helt utan föregående dialog och samordning. Om vi istället skulle möta de här gemensamma utmaningarna tillsammans i Norden skulle vi klara det mycket bättre än att varje land går fram för sig. När nu spridningen av omikronvarianten tar fart och vi ser en ökad belastning på hälso- och sjukvården i till exempel Danmark och Norge så är min fråga till statsministern. Vilka åtgärder är statsministern eller initiativ för den delen regeringen beredd att vidta för att i dialog med grannländerna hitta möjligheter att undvika eller i möjligaste mån förebygga nya stängningar? Tack så mycket. Statsminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, varsågod. Fru talman, jag är glad att Linda Modig tar upp de här frågorna, för det är ju oerhört viktigt att det nordiska samarbetet kan fungera och fungera väl. Dels handlar det om att vi har en gemensam arbetsmarknad med goda möjligheter till gränspendling. På så sätt vidgar arbetsmarknadsregionerna, möjliggör för företag att kunna rekrytera personal på ett bättre sätt än när man har stängda gränser. Men det är också viktigt med samarbetet för att när vi kan tala och agera gemensamt i olika internationella sammanhang, ja, då får vi också en betydligt större och starkare röst än när vi talar olika länder med olika röster. Så att stärka det nordiska samarbetet är en av de prioriteringarna som jag ser framför mig i utrikespolitiken. Och självklart så kommer vi att fortsätta föra dialog med de nordiska länderna just hur vi ska hantera de här frågorna framåt för att möjliggöra att vi kan ha en öppen arbetsmarknad. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Håkan Svenneling, Vänsterpartiet, och Armand Teimouri, Liberalerna, gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, det är ofta i denna kammare som vi lyfter Kinas brott mot mänskliga rättigheter. Och den 4 februari så startar vinter-OS i Peking. Och förutom brott mot mänskliga rättigheter så är Kina de som utför flest dödsstraff i världen. Man griper MR- och demokratiaktivister på löpande band, och man har till och med den svenska bokförläggaren Gui Minhai fängslad sedan många år tillbaka. På måndag så träffar Ann Linde och äter lunch med Katars utrikesminister, och där ska det hållas fotbolls-VM senare nästa år. De är allt för många diktaturerna som har fått stora idrottsevenemang som samtidigt bryter mot mänskliga rättigheter. Nu finns det en tydlig chans för regeringen att genomföra en bojkott mot Kinas politiska ledning, från Sveriges politiska ledning och från det svenska kungahuset. Och jag funderar ju på om den svenska regeringen är beredd att ta det. Vågar en S-ledd regering faktiskt ta modet och bojkotta OS? Tack så mycket. Statsminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, varsågod. Fru talman, ja, regeringen är ju oroad över den utveckling som man ser i Kina vad gäller bland annat mänskliga rättigheter, och har ju också i en lång rad upprepade tillfällen fört fram kravet på att den svenska förläggaren Gui Minhai ska släppas. Och här kommer vi naturligtvis fortsätta att ha en dialog med Kina och också föra fram våra synpunkter i de här frågorna.
Exakt hur regeringen kommer ställa sig till vinter-OS och vad gäller så att säga, besök på vinter-OS, det är en fråga som vi kommer att diskutera i regeringen. Vi är inte färdiga med det än. Tack. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Arman Teimouri, Liberalerna, och Camilla Hansén, Miljöpartiet, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Aldrig förr har familjer betalat så mycket för sin el som idag. Och det är många faktorer som påverkar elpriset. Allt från vädret till råvarupriser och valutor. Men det är ju inte hela sanningen. Om Sverige, som Liberalerna kämpade för, hade värnat kärnkraften, låtit bli att stänga fullt fungerande fossilfri planerbar elproduktion i södra Sverige, hade vår konkurrenskraft varit starkare. Vi har haft möjlighet att producera mer fossilfri kärnkraftsel som hade kunnat levereras till kunder i södra Sverige och dessutom tänkt undan efterfrågan på fossilproduktion på kontinenten genom att vi hade kunnat exportera till grannländerna. Min fråga är varför Socialdemokraterna inte värnar den svenska energimixen med både kärn- och vattenkraften tillsammans med det förnybara. Det är så vi stärker svensk konkurrenskraft och på riktigt tar itu med klimatutmaningarna. Jag tycker att Socialdemokraterna verkligen vänder både industrin, klimatet och inte minst hushållen ryggen. Tack. Tack så mycket. Statsminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, det är viktigt att vi har en bra energimix i Sverige och därför är det viktigt att vi snabbt kan bygga ut vindkraften, och det är där som det finns en stor efterfrågan från elproducenterna att kunna producera mer vindkraftsel. Däremot när det gäller kärnkraftsel så finns det ju ingen efterfrågan från marknaden på att bygga nya kärnkraftverk. Det finns ju inga sådana ansökningar. Det är ju möjligt att bygga ny kärnkraft i Sverige, men det är helt enkelt inte lönsamt. Och då ska naturligtvis istället satsa på det som marknaden ser är en lönsam investering, nämligen vindkraft och solkraft. Och där är ju också med ny utveckling av vätgas finns möjlighet att öka stabiliteten i energisystemet eller elsystemet också när man har sol- och vindkraftsproduktion. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Camilla Hansén, Miljöpartiet, och Hanna Westerén, Socialdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, talman. Miljöpartiet, som länge drivit på för stärkta rätter för nationella minoriteter, gladdes av regeringsförklaringen där rätt till kultur och språk lyftes fram. Flera viktiga initiativ är ju på gång. Det handlar om konsultationsordningen som ska ge bättre inflytande för samer i frågor som berör dem, och sanningskommissionen som ska kasta ljus på de övergrepp som svenska staten utsatt samerna för. Men idag vill jag fråga om gruvexploatering i Kallakområdet. Vi var många som reagerade med oro när näringsministern uttryckte Socialdemokraternas kärlek för att öppna fler gruvor utan att säga något om risker för vare sig miljö eller renskötsel. Så jag undrar, hur kommer regeringen att säkerställa samers rätt att bedriva renskötsel i hantering av gruvärenden? Jag tror också att det är viktigt att statsministern själv möter det samiska folket i dialog, bland annat om frågor som Gállok. Hur kommer den dialogen att se ut? Tack. Tack så mycket. Statsminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, varsågod. Fru talman, jag tycker det är viktigt att Camilla Hansén tar upp det faktum att när man öppnar nya gruvor, ja, då är det flera olika intressen som står emot varandra. Och då är det naturligtvis, när det hamnar på regeringens bord, också regeringens uppgift att väga de här intressena mot varandra och sen komma fram till ett beslut. Och just vad gäller Kallakgruvan så är det ett ärende som bereds i regeringskansliet och där det just handlar om att väga olika intressen mot varandra och så att säga, se hur man kan följa intentionerna i den lagstiftningen som finns. Med det sagt så ser vi ju behov av att ha olika former av mineraler för att klara den gröna omställningen. Och det är ju liksom en central del för att vi ska kunna driva på omställningen. Och därför måste det också vara möjligt i Sverige att bryta mineraler. Men självklart ska det ske på ett sådant sätt att man också kan värna minoritetsfolkens intressen men också natur- och miljöintressen som finns. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Hanna Westerén, Socialdemokraterna, och David Josefsson, Moderaterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman, och välkommen statsministern till första frågestunden i ny roll. Parallellt med pandemins utmaningar är det ju oerhört centralt för Sverige att framtidssäkra vårt näringsliv till en klimatneutral och cirkulär ekonomi.
Näringslivet har en avgörande roll i den gröna återhämtningen där vi skapar framtidens jobb och gör Sverige fossilfritt. Teknikskiftet kräver kapitalintensiva investeringar med lång livslängd och även stora risker, vilket såklart innebär utmaningar vad gäller möjligheten att få finansiering för investeringarna. Hur kan regeringen bidra till att möjliggöra finansiering av samhällsviktiga industriinvesteringar och därmed omställningen till världens första fossilfria välfärdsland? Tack. Tack så mycket, statsminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, Hanna Westerén tar upp en viktig fråga. Det vi ser i Sverige nu, det är ju en veritabel grön industriell revolution. Det är så många företag som vill investera i Sverige och som kommer att skapa tusentals och åter tusentals av framtidens jobb. Men det finns ju också investeringar som är långsiktigt hållbara och skulle skapa ytterligare jobb i Sverige, men som saknar finansiering. Och det är också någonting som skulle kunna driva på klimatomställningen, inte bara i Sverige, utan sen också skapa exportprodukter som hjälper till med klimatomställningen i andra delar av världen. Och det är just därför som regeringen i budgeten har satsat stort på gröna kreditgarantier, där staten går in och lyfter av en del av risken för att på så sätt ytterligare få upp de här viktiga investeringarna för framtidens jobb, men också för klimatomställningen. Och nästa år så är det hela 50 miljarder i de här gröna kreditgarantierna som kommer att kunna hjälpa till med stora jobbskapande investeringar runt om i hela Sverige. Tack så mycket. Nästa frågeställare är David Josefsson, Moderaterna, och Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. I veckan så har elpriset slagit rekord i stora delar av Sverige, inklusive i min hemstad Göteborg. För att klara efterfrågan av elektricitet i södra Sverige har också fossila kraftverk i Blekinge och Gotland startats upp. 2019 och 2020 så stängdes reaktorerna Ringhals 1 och 2, och flera energiexperter pekar på att Sverige därmed gått från att vara närmast helt fossilfria i vår elproduktion till att nu tvingas förlita oss på fossilkraft. Min fråga till statsministern är hur klimatet har gynnats av den energipolitik som den sittande och förutvarande regeringen har fört. Tack så mycket. Statsminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, varsågod. Fru talman, ja, resultatet av regeringspolitik, det ser vi ju med de tusentals investeringar, eller de hundratals miljarder i investeringar som vi ser runt om i hela Sverige i den nya gröna industrin. Många företag väljer att lägga sin produktion i Sverige just för att vi har en så grön elmix. Just för att om man ska skapa batterier till nya elbilar, ja, då vill man ha batterier som är gröna och inte bruna. Och just därför så lägger man sig i Sverige. Så att svaret på frågan, vad har regeringens politik lett fram till? Ja, den har lett fram till enormt stora investeringar, en ny grön industriell revolution som just nu sveper genom landet med stora anställningsplaner till följd. Och här handlar det om att kunna möta upp ytterligare investeringar genom att snabbt bygga ut det som går att bygga ut snabbt och billigt, nämligen vindkraft. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna. Och sista frågeställare, Cecil Tenfjord Toftby, Moderaterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket. Sveriges regler för arbetskraftsinvandring inbjuder till fusk, korruption och handel med både människor och uppehållstillstånd. Den lägsta tillåtna lönen är 13 000 kronor per månad, vilket knappast går att leva på. Och arbetstagarna kan sedan ta hit anhöriga utan att ha varken tillräcklig bostad eller inkomst för att kunna försörja dem, vilket spär på en redan utbredd fattigdom och trångboddhet. Ungefär hälften av arbetena som tillsätts kräver heller ingen utbildning och skulle kunna tas av någon av de hundratusentals långtidsarbetslösa som redan är här. Men den här lönedumpningspolitiken sätter dessa personer i en svår situation. De kan helt enkelt inte konkurrera med arbetskraftsinvandrarna. Jag vill därför fråga om statsministern kommer att göra det som Socialdemokraterna har lovat i över 10 års tid, nämligen föreslå en riktig arbetsmarknadsprövning för arbetstillstånd. Gör hon det så kommer hon att få vårat stöd. Tack. Tack så mycket. Och då går ordet till statsminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, fru talman, det råder ingen som helst tveksamhet om att så som arbetskraftsinvandringen fungerar i Sverige, som är en av de mest generösa i hela den utvecklade delen av världen, inte fungerar som det ska.
Och här behövs en ny politik på det här området. Och jag har i veckan redan kunnat, under min första vecka som statsminister, redan kunnat lämna besked om att vi kommer gå vidare med förslag om att man ska ha ett bindande anställningskontrakt för att man ska ha möjlighet att komma till Sverige som arbetskraftsinvandrare. Det handlar ju om att minska risken för fusk, men också för att människor inte ska bli utnyttjade på sånt sätt som vi ser att det sker idag. Och jag är beredd att komma med fler förslag på det här området. Och det är ingen hemlighet att vi socialdemokrater ser att man bör återgå till ett system med arbetsmarknadsprövning. Människor som ska komma hit ska naturligtvis komma hit för att vi behöver den arbetskraften. Medan där vi inte behöver och man kan anställa personer i Sverige som är långtidsarbetslösa istället, så är det naturligtvis det man ska göra. Tack så mycket. Och då var sista frågeställare Cecilia Tenfjord-Toftby, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, den nordiska arbetsmarknaden har tjänat oss väl. Under pandemin har den fått sig en rejäl knäck med stängda gränser och människor som blev utan inkomst, inte för att de blev arbetslösa, utan för att de hamnade på fel sida om gränsen. När gränserna öppnas igen var förhoppningen att vi skulle hitta tillbaka till det goda samarbetet. Men det har visat sig att många av de som tidigare hade sin arbetsplats i ett annat nordiskt land inte vågar. De litar inte på att en liknande situation inte uppstår igen. Det behövs mer än fina ord i regeringsförklaringar. Det behövs en försäkring. Jonas Gahr Støre, Norges statsminister, sa under Nordiska rådets session att han kan tänka sig ett avtal mellan de nordiska länderna som tydliggör vem som ansvarar för att människor inte förlorar sin inkomst nästa gång en regering väljer att stänga gränserna. Min fråga är, kommer statsminister Magdalena Andersson också att verka för att ett slikt avtal tas fram? Det behövs för att återupprätta förtroende för vår viktiga nordiska arbetsmarknad. Tack så mycket. Statsminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, Cecilia Tenfjord-Toftby talar på ett problem som var om ett problem som var verkligt för svenska löntagare som pendlade till Norge, inte minst under en period där man inte fick möjlighet att komma till arbetet i Norge men heller inte fick någon ersättning. Det var en helt orimlig situation och jag var själv djupt involverad i kontakten med den norska regeringen för att lösa den här situationen och det var väldigt bra att den dåvarande norska regeringen till slut efter stora påtryckningar löste situationen för de här löntagarna. Och någon sån situation vill vi inte hamna i igen. Och jag är naturligtvis beredd att samtala med andra regeringar för att säkerställa att svenska löntagare inte ska hamna i en sån fruktansvärd situation igen. Jag ser också stora möjligheter till ett gott samarbete mellan de nordiska länderna nu. Inte minst som att jag har socialdemokratiska kollegor i både Helsingfors, Oslo och i Köpenhamn. Tack så mycket. Och då, jag vill särskilt tacka statsministern och alla deltagande ledamöter för att ni har deltagit i den här frågestunden och även alla lyssnare. Och alldeles strax så övergår vi till att fortsätta debattera våra ärenden.